Exponentiella funktioner och potensfunktioner. I matte 2 har ni jobbat mycket av den här två typer av funktioner. Potensfunktioner är den som är viktigast att ni måste kunna förstå är att exponenten, kanske som ni ser min kursor här nu, är konstant. Alltså A är en konstant, så C och A är konstant. Det är samma sak här också. C och ett stort C kan vi säga. Och A är konstanta också. Så, oj, den flyttade. Mm. Konstant. Det fick ingen plats. Så, konstant. Förlåt. Ja, vad måste ni kunna här? Den som ni måste kunna ha att förstå mer också är att A här, A i exponentiell funktion, är den så kallas förändringsfaktor. Faktor. Procentuellt i decimal form om man säger så. Så den ökar kanske 2%, så det blir förändringsfaktor blir det 1,02 upphöjt till x då. Och x där är tid. Om inget annat ger, då är det tid i år. Den är viktigt att ni måste förstå där. Ja, hur man löser en ekvation i potensekvation då. Till exempel vi har 100 x upphöjt till 6 är lika med 200. Då kan vi dividera med 100 båda led. 100 båda led. Så har vi x upphöjt till 6 är lika med 2. Och sen antingen ni tar sjätte roten ur av båda led. Så har vi x är ungefär i eran bok skriver 1,122. Eller kan ni göra så här. X upphöjt till 6 är lika med 2. Sen upphöjt till en sjättedel. Båda led då. Varför det? Därför att 6 multiplicerar med en sjättedel. Det blir 1. Och det är den som vi eftersträvar. Vi måste ha x upphöjt till 1. 2 upphöjt till en sjättedel. Vill de svara på exakt? Det här är svaret. Vill de svara närmare värde? Det är svaret. Men däremot i exponentiell funktion så har ni, vad har ni där? 3 upphöjt till x är lika med 5. Det kan ni inte lösa den här genom att upphöja den till 1 dividerat med x och sen på andra sidan också. Då försvann x här och sen flyttade ni hit och det blir ännu krångligare på något sätt. Det finns som heter logaritmen. Som ni har lärt er i matte 2. Så man kan använda det på det sättet. Så man kan göra så här. Log av 3 upphöjt till x är lika med log av 5. Man tar log till båda. Det finns en log i logaritmen som säger så här. Log av a upphöjt till x är lika med x log av a. Så har vi x. Den här går ner på något sätt. X log av 3 är lika med log av 5. Den här är konstant nu. Så kan vi dividera båda led med log av 3. Så har vi x är lika med log av 5. Dividerar med log av 3. Den här nu är det exakta värde och det är ungefär, om det är närmare värde, det är ungefär 1,465 enligt eran bok då. Mm. Jag hoppas att ni har lärt lite. Det finns två exempel i eran bok så jag ska gå igenom de två också. Okay. Vi tittar på
1366 där, värdet på en villa ökade från 2,4 miljoner kronor till 3,2 miljoner kronor under en femårsperiod. Beräkna den genomsnittliga årliga procentuella värdeökningen. Så om vi sätter in den, till exempel från början är det 2,4 multiplicerar med ökningen då i 5 år. Ökningen vet vi inte. Är lika med 3,2. Så om vi dividerar det med 2,4 så får vi bara x upp till 5 här nu då. Sen om jag kan förlänga kanske fortfarande. Ja, kanske det är bättre. Vi förlänger båda med 10. Och sen förkortar vi med 8. Så har vi 4/3 egentligen om ni vill inte använda miniräknare. Därför att om ni använder miniräknare det är inte exakt redan. Och man måste vara försiktig med det. Och sen tar vi, därför det här är inte exakt om ni har använt er miniräknare. Så nu, om ni har avrundat redan från här, det kan påverka era svar. Så jag vill inte göra det, det är därför jag vill använda på det här sättet. Att förlänga och förkorta samtidigt. Så har vi x är lika med den som vi har fått, så har vi i parentes där 4. Dividerat med 3 upphöjt till. Och sen parentes också. 1 dividerat med 5. Det är 5 år. Så har vi 1,059. Det finns 2, 2, 3 också. Men det räcker kanske där. Men kom ihåg att det här är förändringsfaktor. Det är inte förändringen. Förändringen är 1,059. Så tar jag med 1,0. Därför det, vi måste ta bort 100%. Så har vi 0,059. Den motsvarar 5,9% per år. Mm. Ska vi titta på den andra. Kevin arbetar med radioaktiva preparat på ett laboratorium. Mängden av det radioaktiva ämne som han arbetar med avtar exponentiellt enligt funktionen. Så f av t, alltså tiden, är lika med 73 multiplicerat med 0,87 upphöjt till t. Där t är antal år efter 2010 och ft är mängden i milligram. Ska vi titta på a, frågan i a. Tolka talen 73. Och det är 73 milligram från första början. Och 0,87 det är förändringsfaktor. Det betyder att den avtar 13%. Är 13? Ja, 13% varje. Så. T. De har inte sagt varje år då. Ja. 13% per år. Så de har inte sagt om det per minut eller så. Så det måste vara i år. Så per år. Den avtar 13% per år. B. Ska vi titta på B. Beräkna och tolka f av 10. Så f av 10. Det betyder 10 år. Så 73 multiplicerat med 0,87 upp till 10. Så får vi naturligtvis ungefär bara där. Så har vi 73 multiplicerat 0,87. Upphöjt till 10. Så får vi 18,1. Ungefär 18 år då. Nej, 18 milligram. Förlåt. Det är också f av 10. Ja. Den som är kvar är från 73. Den som är kvar är 18 milligram. C. Beräkna och tolka. Aha. När återstår 5 milligram, när är det? Så har vi 5 där. F av t är 5, är lika med 73 multiplicerat 0,87 upphöjt till t. För att få bort 73 därifrån så dividerar båda led med 73. Jag vill inte räkna den. Jag håller som det är.
här är 0,87 upphöjt till 10 är lika med 5,73. Skulle bara sätta bort den här så att jag kan skruva lite där. Och då för att få bort där uppe så tar vi log till båda. Så har vi 7 log av, nej 10 menar jag, 10 log av 0,87 och log av 5,73. Så för att få bort log 0,87 så dividerar vi båda leden med log av 0,87. Så ser vi så här nu då, 10 är lika med 5 log av 5 dividerat med 73 dividerat med log av 0,87. Och även mina räknare säger så här, log, skriv log först, dividerat med, så parentes, 5 dividerat med 73. Jag skulle skriva hela den där log i parentes. Kanske kan visa hur skulle jag räkna själv, ja. Så jag skulle skriva parentes där, log, 5 dividerat med, parentes där också, 73, sen parentes, dividerat med, log av, varför vill jag inte ha parentes där, därför jag har ingen, ja, två siffror om man säger så, 0,87, så får jag 19,25, så det är ungefär 19 år. Innan det blir, ja, ungefär 19 år innan det blir bara 5 milligram då. Så, rörigt genomgång, det kan jag tänka. Men jag hoppas att ni lärde lite i alla fall. Och sen, jag löser alla uppgifterna i boken, så jag hoppas att den kan hjälpas lite. Hjälpa dig. Hjälpa er lite också. Lycka till!